Innovationer, jobb och tillväxt, det är vad alla efterlyser för att Sverige ska må bra. Därför behövs fler företag och fler sådana som du. Men det är svårt att ensam göra skillnad och förändra världen. Man behöver ett större sammanhang. Handelskammaren är det västsvenska näringslivets egna och helt fristående organisation. Hos oss kan människor och företag träffas, knyta kontakter och lära av varandra. Tillsammans får vi saker att hända och har möjlighet att påverka politiska beslut. Västsvenska handelskammaren grundades 1661. Köpmännen i Göteborg gick samman för att påverka stadens beslutsfattare. Helt oberoende av vem som för tillfället satt vid makten. Köpmännen behövde en mötesplats för handel och då grundade de Svenska mässan. Och när de ville effektivisera transporterna anlade man Trollhätte kanal. Vi fortsätter deras arbete idag. Men istället för att som köpmännen gräva kanaler vill vi idag satsa på järnväg och vägar så att människor kan förflytta sig mellan arbete och bostad. Eller genom att grunda Universium, Sveriges största science center, för att stärka barn och ungdomars intresse för natur och teknik. Tillsammans med våra 2700 medlemsföretag arbetar vi för att göra Göteborg och Västsverige till en mer attraktiv plats. För att leva och göra affärer. Tillsammans kan vi göra skillnad. Och tillsammans gör vi Västsverige starkare.